Jo, jag skriver på tygkassa för en kampanj som heter Fri och förändra. Man får skriva ett budskap om vad man vill förändra. Och så skriver jag på tygkassarna. Och så får man gå runt på stan och visa upp sitt budskap. Ja, mycket fred och stoppa krigen och så. Det var min lärare som tipsade mig om det här jobbet. Så sökte jag det och så fick jag det. Vilken är din favoritkasse hittills? Det är nog Hjälp en tant över gatan. Det har varit en gullig tant till, så det har varit nice. Ja. Tack. Tack. Nej, det har varit fel. Nej, det går inte.